Ja, då har vi haft nummer 97, Shea Hayo. Hur känns det så här efter förlusten? Nej, det är tungt såklart. Vi hade räknat med att vinna den här matchen. Så. Ja, du höll ju nästan på att vinna matchen på egen hand. Eller vinna och vinna, men ta fallen tillbaka i matchen ordentligt. Ja, vi är ett lag, så är det. Men fyra mål och en fantastisk insats från din sida. Mm, ja, det har nog aldrig hänt tidigare. Eller det har aldrig hänt tidigare. Så det... Och vi hoppas att det aldrig händer heller. Men igen, inte mot oss i alla fall. Nej, bara vi vinner så skiter det ser ut. Ja. Alltså. Du var Varberg på bortaplan. Det, ni tog oss senast. Idag var det lite tuffare. Ni började bra naturligtvis, men sen blev det tufft. Ja, vi är väl lite förnöjda där. Inför andra. Släpper in fyra mål. Det vad hände? Vilken scenförändring? Varför hände det? Nej, det är som jag sa. Vi är förnöjda när vi går in. Vi sa ju till varandra att vi inte skulle vara nöjda och trumma på, men samtidigt så skruvar de upp tempo. Vi går väl ner lite. Nu är det en ny hemmamatch i Falun här. Vad tyckte du om att spela här nere nu i galen publik? Det är alltid kul att komma hit och spela. Så det är mycket publik och det är fest. Men nu blir det fest i Falun här på torsdag. Det blir en viktig match för er naturligtvis. Ja, nu är det dags för en vinst hemma så publiken får någonting. Du har ju fullsatt sist så är det dags att vi ger tillbaka någonting till publiken. Absolut. Tack för den här intervjun och bra jobbat idag. Tack själv. Tack. Hej då.